Jag öppnade 200 paket live på Team of the Year och vi fick en blå. Det här är min största Road to Glory pack-öppning jag någonsin har gjort. Vi kommer packa ikoner, vi kommer packa blåa, en massa walkouts. Om ni tycker om den här videon, tumma upp den. Kan vi försöka få 1069 likes? Det skulle verkligen behövas, boys. Och droppa en liten kommentar, det är helt gratis och det hjälper mig jättemycket. Kolla hela denna videon, för det här är en av mina bästa. Vi borde egentligen öppna alla brytbara paket först. Målvakt, nice. Kan vara kobbel. Om det är kobbel så är det bra. Did you pray today? Yes! Så om ni vill ha billiga coins, gå in på useandbuy.com. Det är den snabbaste, billigaste och mest pålitliga sidan med över 100-tals bra reviews. Så om ni vill köpa någonting, använd rabattkoden SQUAR för 6% billigare. Det är Rapinoe för andra gången. Vi borde ha en Rapinoe counter och en Team of the Year counter. Bra. Nej, vi behöver literally lämna in den nu. Jag har gjort många icon packs och liksom packs överhuvudtaget. Det känns som att packklacken är typ bäst klockan 17. Så inte ens, alltså vid 19 så känns det som att packklacken försvinner. Jag glömde lämna in dessa också. Okej, Per-Olof. Wow. Vi packade både Ödegard och Walsh precis. Ska vi, nej vi tar Ödegard alltså. High key, low key. Man kan jag actually bara få se en blå flamma. Skulle det komma ut någon menis idag? Alltså Team of the Year nominees, eller har jag inbillat mig? Laporte är bra. Och vi får Harry Pinero från Beta Squad. Det där är ju någonting. Är det en Team of the Week? Bli besviken lika snabbt. Weiser. Dionysius. Oh, en 88 rater också. El Portugal. Forza Portugal. Det är Ödegard igen. Måste vara walkout. Igen, det är tredje gången. Men vad som är paket och spelarval. Team of the Week, eller? Praise mig. Nej, vilken bra klubb. Verdonki-gonki. Om Per-Olof har öppnat 100 kupack klockan 19.00 så måste det väl innebära seger för... Är det Mané? Varför känns det som att han har en SPC? Det laggar sönder. Ja, actually. Jonathan också. Och Mbappe. Nej, vi måste faktiskt öppna alla paket snart. För det kommer definitivt krascha snart, eller va? Ingen duplicates, jag ber er. Så länge... Okej, bra. Det går snabbt. Right nu, Robertson är bra. Back to back, back to back. Vi hade typ 3 stycken. Back to back. 285 då. Nej, Cam? Det är Bruno Fernandes. Okej, fortfarande en walkout, fortfarande en walkout. 100 go pack. Okej, vi testar. 100 go pack nummer 1. Oh my god! Är det Modric åtminstone? Det kan väl... Snälla? Yes! 9 dubbletter. Vet du vad alla kan vara i skadan? En massa bytbar paket. Sällsynt guldspel 85. Jag tror inte packlacken är på min sida. Är det Rodrigo? Ja, han är 85. Okej. 100 go pack. Per-Olof, gör det för dem! Jag svär att det är den tredje Barcelona-kvinnan. Wow, vilket paket ändå. 2 stycken 86. Minst walkout. Är det Milinkovic-Savic? Ge mig pengar. Det är så jag, gaming guy. Åtminstone ingen dubblett. Okej, vänta. Vi har 3 styck. Ta denna först. Jag snurrar Per-Olof. Snurrar för dem. Pareo igen. Du kommer aldrig vara team of the... Men det här... Nej, det ser inte ut så. Vi diskardar honom. Det är dubbel 87 nu. Det är ganska... Alltså, EA... Det måste vara 90 i alla fall. Vem är det ens? Är det ärligt talat bara... Musiala? Oh.
förvånande faktiskt att det är så dåliga. Vad är det bästa du fått hittills? Vi ska ta och kolla på det. Jag ska svara på den frågan alldeles strax. Alex Morgan, det är liksom det bästa vi fått hittills. Donde sta Leo Pessi? Leo Pessi, donde sta? Så får det vara. Så det här är till vår reveal sen. Det jag fick vi förra paketet förresten. Ja, wow, vad bra du var. Vad bra du var. Mm. Vet du vad? Vi fick ju honom tidigare. Pantad. Det jag skulle säga var att... Miniminter. En till walkout. Jag är så ledsen att jag skippar det. Men om det inte är blå så vill jag bara skippa det. Vi är ner på 107 paket. Så jag tror typ att vi har 80 paket kvar. Okej, men så fort vi får upp 82 gånger 20 paketet så gör vi en reveal med Donde sta Pessi-bilden på. Seriöst, jag vill explodera på, alltså, varför får vi inga blåa walkouts får vi, men liksom Johnstones packade Timothy Frimpong för 10 minuter sedan. Alltså jag önskar jag kunde se Jeremiah Frimpong framför mig i blå design. Helst idag liksom. Men yes, skäm bort mig. Måste vara något bra, eller? Åh, det är Daniel Malen. 30k, yippie. Yippie Fortnite. Attas, det var inget! Det är ju bra faktiskt. Det är det bästa vi har fått idag. En 90-rated. Och det säger mycket om society. Och det är en sak som jag är säker på. Böj tillbaka. Och just det också, om ni inte redan gör det, likea streamen såklart. Men om ni har köpt coins från UsermeBuy, gå in på vilken video som helst, de senaste typ 3-2 videorna av mig, och kommentera bara er experience. För då, de gör en giveaway just nu, så en av er kan, eller fem av er kan vinna 100 Go coins gratis. Är du seriös? Ja, vi kan faktiskt, vänta, vi kan ju sälja dem för ganska mycket. Nej, don't mind if I do. Yeah, just det. Han är åtminstone bytbar. Sure. Men nu får ni sluta upp igen. Du har bara en dålig dag. Jag ska göra din dag dålig. Nej, jag skojar bara. Annars så knackar jag på imorgon. Det är faktiskt party denna gången. Let's go. Varför har jag så många av dessa paketen? Man, det känns som att jag är ett mental asylum. Jag ser gul animation hela tiden. Tror det är första gången något FIFA har dött innan Team of the Year. Det är inte sant. Förra året tror jag också det dog innan Team of the Year. Nästa år kommer det nog inte leva alls. The Pie. Let's go, The Pie. Okej, vi ska då. Kom igen, Per-Olof. Per-Olof har fallit av för lite. Ska inte ljuga. Det var länge sedan Per-Olof fick något dåligt eller något bra. Men åtminstone en Otamendi. Eller, nej, Martinez, det är bra. Oj. Thiago, vi får i alla fall 84 ratade. Sen är det inte jättesvårt att få det, för det är garanterat 83. Men kom igen! Nej, var inte... Oh my god. Vänta. Är denna dubblett 88, finns det ens? Där. Är denna bra? Vi kan testa. Okej. 27 spelare. Vi vill se. Yes, but what we're cooking? Oh my god, jag får raserier på. Jag kommer göra amok. Oh my god. Ja, Rebecca, det är okej. Jag kommer göra det. Men två stycken 84. Alltså, hur ser det ens ut att få en blå? Oh my god, Modric, ärligt talat. Nej, men ärligt talat, jag kommer... Nej, jag... Ja. Thank you.
Citys bästa försvarare. Slay! 3 stycken 84 ratade. Omöjligt, omöjligt EA. Ni ljuger för mig. Hur? 5 stycken 84 igen. Hur många sån har vi? 1, 2, 3, 4, 5. Don't mind. Don't mind, but we do be cooking. Yes, sir. Okej, okay, men ärligt talat. Vad ska jag göra ens? Låt mig som 4 dubletter. 10 stycken 83. Okej, men ärligt talat. Reveal pack, let's go. Let's go now, boys. Let's go. Messi täcker och sen så skippar vi och sen så ser vi. Let them cook. What? Oh. Fast det var inte ens dåligt. What? Mamma Mias pizzeria. Men det är så onajs att bara behöva lämna in allting speciellt hela tiden. Nu kan vi faktiskt börja koka på Kanté dock. Vi måste väl ändå ha råd med Kanté vid detta laget. Vi har typ fått, vi har behövt diskada typ 4 stycken walkouts. Omöjligt att vi inte har råd. Okay, vi tar detta. Ett 87 redan lag. Vi är officiellt påbörjat med Kanté, men det är 29 dagar kvar. Vi kommer få dem gratis, mer än gratis faktiskt. 5 stycken 84 paketet. Aj. Aj kapana. Aj. Skip. Ja, ah, det är en blå igen. Vi fick ju precis. Okej, men jag kommer actually slå hål i min. I'm actually gonna break my monitor, I swear. Okej, okay, vi kommer faktiskt få Kanté gratis. Vi gör honom bara. Per-Olof, what are we cooking today? Vi kommer jobba med oregano i dagens video, känner jag. Är det Tonali? Mannen, han är ju actually en registered gambler. Oh my god. 3 stycken 86. Okej, men ärligt talat. Men ärligt talat, EA. Ärligt talat, vad behöver en broder göra? Vad måste man göra för att få någonting i dagens samhälle? Det är det jag ställer mig den frågan varje dag. Kom igen nu. 3 stycken walkout-paketet. Om detta sviker mig, då kommer N'Golo Kanté lämna Chelsea. Alltså. Bort med detta. Skip. Och sen så går vi in på första. Jag måste gå till höger. Det måste jag göra. Det där är inte. Sorry, money! Fast han, vi har fått honom 2 gånger. Tror jag. Nope. Minimintro, sista spelaren är in. Oh nej, du var. Vi fick Ederson, din team of the year nomini. Nej, jag sa att jag ville ha Earps. Oh, han är ändå, det är decent. Det är vår första blå. Och jag skippade för den fria världen, kom igen nu. 20x83 paketet. Nah, but I swear, nah, but like, beat the churn, like, va? Vas? Och sen skippar jag. Och sen så går vi in på paketet. Och sen så går vi hela vägen bakåt. Jag tror att vi är där nu. Ingen dubblett. What? Ser det ut så här? Okej. Okay. Så det är 20 stycken 83 rater. Oh wow, det är många 83 dock. Okej, vad slår ni varm att alla dessa är dubbletter? Ja, oh, wow. Okej, det är bara första sidan i alla fall. Nu andra sidan. Jag ber dig vara en blå på framsidan. James, såklart. Är inte han dubblett? Är det var dubbletten? What? Hallå? Vänta, någon är väl över, va? Varför får vi inte ha över 84? No way, vänta bara. Det var alla! Det var, vi fick en 87! Ur 20 stycken 80... God, alltså... Nej men jag dör... West Ham United är bättre än Chelsea. Jag tror din mamma är bättre än Chelsea faktiskt. Är det Leva?
Yes. Let's go. Jag svär att senaste gången vi packade Chesney så var DePaul också i packet. Så de kanske bara är name and more iconic duo. I'll wait. Då till sist måste dessa väl ändå ge oss något. Oh wow. Oh wow, vi har kokningsbar paket här sen. Men vi kommer få bara så dubbletter bara. Åtminstone låt mig se blå igen. EA, om ni är inne på streamen och hör mig prata just nu, åtminstone låt mig se blå. Det kan vara, det, absolut, det kan vara Team of the Enemy. Det kan vara den sämsta Team of the Enemy faktiskt. Men så länge vi ser blå, jag vill bara få en sekunds njutning. Det är literally allting jag vill ha. Öppna nu för jag kan bara kolla en minut till, okej. Här, du får ett 5x84 paket, min broder. In här och vila! Det är bara guld. Ja, det är bara guld, hör du. Hör du? Oh wow. Oh my god. Vänta, vår packlack är inte ens... Det är inte... Alltså, vi får ju fodder. Men liksom, det är också dåligt fodder. Du är en drog, för min brorsa frågar inte hur många gånger han kollat på återskapa legendariska mål. Tycker ni om den videon riktigt mycket? För jag har funderat flera gånger på att göra en till. Fast att göra typ återskapa de bästa assisterna. För det känns lite dåligt att återskapa mål igen. Men jag gillar den videon. Den tog typ flera månader att göra. Det är min favoritvideo. Jag är väldigt stolt över att den är typ min största video. Det här är för alla där hemma som inte har fått en blå än. Jag gör detta för er. 19 spel. Vad är det ens för paket? 5 anfall 83 eller 5 försvar 83. Eller 10x84. 10x84. Alltså okej. Men 10x84 är ju crazy paket faktiskt. Att det finns på den öppna marknaden är någonting som jag aldrig kommer förstå. Blå för kung och fusterland. Snälla, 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 snälla. Skip. Jag ber på allting som någonsin har hänt att detta bara är en blå! Oh my god, no way. Nah, but no flipping way. För vi, det är den tredje Barcelona kvinna walkouten som inte är Puntuella eller Fem anfall 83. Låter Messi vara kvar, spelar ingen roll. Är det Rashford? Rashford? Yeah. Yes, han ger mig en Rash. Sigpack lovar Team of the Year, okej. Vad är det någonstans? Här är min Sig. Ni kommer ihåg 4-17 när jag fick Team of the Year, Daniel Alves. Det här är en fake Sig. Så snälla stämpla inte mig. 20x83. Nej, det lever inte. Oh my god, är det Endler? Lägg av. Nej, oh my god. Vi får allting förutom en blå. 5 försvar 83. Inte Deutschland, det är Rudiger. Vi skadar dem också. Det spelar ingen roll längre. 27 spelare. Nej, det jag tror att... Är det över? Är det kört? Oh no way vad de sög. What? Hur ska jag kunna... Nah, no way att jag kan koka med det. Wow, wow, wiwa! Så det är nu dagen efter. Och of course så måste jag öppna en massa andra paket idag. Vi lyckas inte få en Team of the Year. Vi fick en blå, men det är inte riktigt i samma kaliber. Men denna packöppningen är faktiskt ganska viktig. För som ni ser, allt fodder vi får ur dessa uppgraderingspacksen, det är de vi kommer göra nu, by the way. Vi kommer att lämna in dem i lite viktigare saker. För som ni ser så avslutade vi N'Golo Kanté. Jag vet inte om det är en flashback eller om det är en premium SBC. N'Golo Kanté överhuvudtaget. Vi fick honom gratis genom att bara öppna alla dessa spararpaketen. Det är helt crazy. Jag vet inte hur mycket han kostar på Footbin. Jag kan tänka mig att det är långt över typ 700k. Men som ni ser, skor, det här är inte jättebra stat. De enda staten som är över 90 är liksom försvaret. Men Kanté, han är skadad in game. Inte literally, men han är sjuk, han är broken. Men nu, det jag har väntat på i nästan ett år, det är dags att börja öppna dessa uppgraderingspacksen. De här är, det är så roligt att göra dessa. Sen förra året fick vi inget Team of the Year ur dem. Men åtminstone förra så fick vi. Så
Så det är bra. Jag kommer absolut inte hinna visa all uppgraderingspack som vi kommer göra under Team of the Year i denna videon, för det kommer sträcka sig över flera dagar. Det är basically förnyelsebart. Men jag tänker, jag har gjort alla dessa paketen ni kommer se på skärmen, har jag gjort idag. För de har varit väldigt värdefulla, ni kommer få se det sen. Kanté är inte det enda stora vi lyckas göra ur packs. Som ni ser här också, Sydkorea, det är dock aldrig inte en walkout om Sydkorea ploppar upp sådär. Nu var detta inte ett uppgraderingspack, men en sån överhuvudtaget är det är så fint att se. Kroos också, som ni, alltså det är en kille ploppar upp i alla packs typ. Och min mamma, primadonna Rolfö. Jag vet inte vad hon inte gör i Team of the Year-nomineringen. Imagine om hon hade haft ett Team of the Year-nominikort. Hon har haft 90 i alla stats typ. Åh! Ironiskt nog var det där jag började märka att La Liga-packsen var inte jättebra. Visst, ni har sett en massa walkouts på skärmen framför er. Men jag tror att för varje walkout så har vi öppnat 10 paket. Så det är inte bra packweight. Så jag gick direkt in och gjorde League Earn-uppgraderingspacksen istället. För jag satsade allting på La Liga. För jag tänkte att det kanske var flest spelare från La Liga. Jag vill väldigt gärna testa Putuella. Men League Earn-paketen har varit väldigt OP andra år. Så som ni ser, det här är det första premiumpaketet jag testar. Och vi får direkt en Haalands fru, 89 rated. Och vi skulle också få henne dublett sen, vilket gjorde att vi behövde lämna in henne i en Icon SPC. Det kommer bli ett Icon-spelarval i slutet av videon också, boys. Så vi kommer fortsätta på dessa uppgraderingspacks lite senare i andra videos, basically. Men som ni ser, vi har fått detta spelarvalet, Icon Free! Så det här är det sista vi behöver lämna in för ett 86 rated lag. Alla dessa spelarna har vi fått genom uppgraderingspacksen. Jag gjorde några Premier League också, men vi fick bara Borderspelare. Så just nu så tror jag att League Earn kan vara de bästa packsen. Det känns som att det är bäst packweight i alla fall. Vi har fått högst ratade spelare. Jag tror dock att det kom en Evolution nu ganska nyligen. Är det en till ikon? Ja, det är en till legendarisk Team of the Year-upphämtning. Vi har inte coins för att göra den. Men EA, om ni ger mig typ en Baresi, så kan vi lämna in det där. Så ge mig en Baresi. Vi kommer inte få någon. Jag kommer aldrig få en Johan Cruyff. Det är så synd om mig. Men får vi Brasil här, så vore det magiskt. Det är gratis spelval, så jag klagar inte. Vad vi än får är det bra. Men samtidigt, ur förra så fick vi en Beckham. Så kanske om vi får en Beckham. Oh. Stoichi Boishi. Goishi. Är inte jättedåligt. Kan vi få hans broder från... jag vet inte vad Puskas är från, Ungern typ. Boom. Ja, ah, vi har, det är dublett. Ah, det är så bra. Dublett bra. Han var också en dublett förut. Så vi har fått Schmeichel 3 gånger. Van der Sar 2 gånger. Sturridge är faktiskt väldigt dyr. Jag vet inte varför han är... Men boys, det är allting för denna videon. Jag kommer göra fler videos när jag öppnar alla dessa paket. De tar aldrig slut, basic. Alltså, imagine att vi öppnar 200 paket och sen kan vi lägga in alla i uppgraderingspacks. Det kommer aldrig ta slut med fodder. Ge mig hon Goyel... Nej, det är KK. Okej, men vi tar ett sista för er. Jag gillar inte att det skada spelare. Jag vill lämna in alla i andra uppgraderingspacks. Men en gratis Stoichkov. Han är också från... Jag tror att han är Barcelona-legend. Så det är riktigt nice. Till alla La Masia-fans där hemma. Boys, har ni tyckt om den här videon, får ni gärna att tumma upp den. Jag har varit Squar, har du så jättebra att ropa. Avslutar vi faktiskt med den där tredje kvinnliga Barcelona-spelaren. Yes! Så inte Bon Matia eller Putuella, för de är blåa. Prenumerera.